I den här videon ska vi se vad katoliker och protestanter tror är den högsta auktoriteten för kristna och varför det här är en viktig fråga. Enligt protestanter så är Bibeln de troendes högsta auktoritet. Bibeln, i egenskap av Guds felfria och tillräckliga ord, ska vara källan till alla kristna läror. Detta kallas för sola scriptura, att den kristna tron endast ska utgå ifrån Bibeln och att Bibeln är den kristens högsta auktoritet i frågor om tro och moral. Men det betyder inte att Bibeln är den enda auktoriteten. Förespråkare av sola scriptura accepterar också kyrkans auktoritet, den helige andes vägledning och historiska trosbekännelser så länge dessa utgår från Bibeln och inte går emot den. Katoliker däremot anser att sola scriptura är helt fel och enligt dem är kyrkan den kristens högsta auktoritet. Och kyrkan behöver absolut inte utgå endast ifrån Bibeln i vad den lär ut, utan den romersk-katolska kyrkan säger sig även ha tillgång till tradition, alltså läror från Jesus och hans apostlar som inte finns nedskrivna i Bibeln. Katoliker menar att när kyrkans biskopar kommer överens om en doktrin så är den läran Guds felfria budskap, även om den inte finns någonstans i skriften. Och därför är det möjligt för katoliker att tro på saker som inte finns nedskrivna i Bibeln. Men spelar det nu egentligen någon roll vad den kristnes högsta auktoritet är? Ja, givetvis, det spelar en stor roll, för i andra videor om det här ämnet så framgår det att katoliker och protestanter har olika åsikter om fundamentala element i den kristna tron, just därför att de har olika auktoriteter. Protestanter har genom historien pekat på bibelställen som Matteus 15, vers 1-8, där Jesus fördömer fariseerna för att de påtvingar människor bud som inte finns i skriften. Och han säger att de sett Guds ord ur kraft på grund av sina traditioner. Protestanter menar att katoliker har gjort just detta. De har vänt Guds ord ryggen genom sina traditioner. Men katoliker å andra sidan menar att Jesus instiftade en enda katolsk kyrka som alla troende måste vara del av för att fullt ut få ta emot nåden. Så ja, frågan om auktoritet är väldigt viktig. Och oavsett vilken ståndpunkt man tar så är det tydligt att det inte går att förena den katolska och protestantiska synen på auktoritet.